Nu. Hallå! Välkommen till lucka 18 i Hanterings julkalender. Det närmar sig snart jul. Och när det är jul så må vi ha något så kämpevägt. Det blir inte jul utan. Och det är ju självklart nötter. Vi var nött till att färd ner på butiken och köpa nötter. Vi har fått runt och vasa och ändelig så fann vi det. Och vi ändelig kom hem. Så fann vi ut att vi har glömt att köpa nötterknäckare. Du har många måter att knäcka nötter på. Och idag ska vi visa dig någon måte att knäcka nötter på. Gott med nötter. Men nu är det inte många dagar igen. Nu är det bara 6 dagar igen till jul.